Okej, nu är alla de klara. Så nu testar vi ta och sälja den här. Ja, så. Vi har rensat den här tågstationen. Vi har rensat den här tågstationen. Och vi kommer att rensa den här tågstationen. Den här tågstationen ser helt jävla sinnessjukt. Det ser lite ut som att det är taget från typ Ghostbusters. Och de här gröna fläckarna här är, ja, sån här ghost slime. Eller ja, vad det nu kallades för någonting. Vi ska i alla fall ta och rensa upp den här skiten så den inte ser ut så här. Och jag vet inte varför de tog det här fotot under tiden det var så jävla dåligt väder. Det värsta så hemskt väder med radioaktivt material och skit. Jag är lite rädd för att gå hit och rensa upp den här stationen. Men fan, vi måste göra vad vi måste göra helt enkelt. Renovate fan. Åh gud vad det ser dåligt ut. Och vi är här. Det här stället ser inte alls så dåligt ut som det såg ut på bilden. Här kan vi ha ett ställe, det här är själva tågstationsstället och här har vi Railtown. Väldigt kreativa namn har varit. Åh, det är faktiskt radioaktivt, vänta. Dör jag om jag går ner här? Varför har de lagt ett radioaktivt tåg bredvid stationen? Är de dumma i huvudet eller så? Det kan de faktiskt göra. Railtown. Annars så ser det ju ganska lik ut en vanlig station, bara att det är radioaktivt material överallt. You need a protection suit. Men vadå? Jag kan inte plocka upp den, men jag kan putta den. Skojar med det utan att dö? Vad är mitt liv någonstans? Jag har inget liv. Ah, det visste jag redan. Men okej, okay, protective suit. Hör med mig eller i bilen. Okej. Okej, jag var tvungen. Okej, nu har vi en protection suit. Nu kan vi ta den här. Open the outbuilding. Är det den här då de menar? Vad är det vi behöver ta upp det här upp? Behöver vi göra någonting med den här? Är det här outbuilding de snackar om? Vad är outbuilding? Ja, det här är ju såklart outbuilding. Här ska vi säga open. Doors are locked. Åh, vi måste kutta den dörren. Och då behöver jag den grejen, men den har jag inte just nu. Good. Så, perfect. Öppna dörren. Här har de ännu mer radioaktiv material. Fan, vad trevligt. Okej. Okay. Behöver händer. Den här ska vi plocka då bara. Jag antar att vi ska slänga den i waste. Så om vi går till den här. Vi köper en container. Vi kör mixed på den. Jag gissar på att det är en sån vi ska lägga de här i. Vi disposar den. Får vi pengar då? Nej, vi får ingenting. Vi bara lägger den annanstans. Det här kommer hjälpa miljön definitivt. Sen vart vi dumpar den här containern, det kommer verkligen vara jättefint tror jag. Varför har de ens waste på en tågstation? Alltså vad fan är detta? Snacka om radioaktivt innehåll. Jag har faktiskt snackat med Toffe. Och han har jobbat på kärnkraftverk. Och han säger att radioaktivitet är inte grönt. Det har faktiskt ingen färg alls. Men alla filmer och allting säger ju att det är grönt. Eller får det att se ut som att det är grönt. Så det är falskt. Så här skulle det aldrig se ut. Jag har goda vänner inom kärnkraftverksbranschen. Och den snubben, sure, vi var inte jättebra på matte i det där avsnittet som ni alla kommer ihåg. Men förutom det så kan han mycket om kärnkraftverk. Kommer vara någon som rättar mig i kommentarerna. Men Marcus, det är så att det är nästintill genomskinligt. Men det är faktiskt en tint av grönt. Så någon kommer säga det. Jag lovar. Jag kommer ha fel. För att jag har alltid fel kring sådana grejer. Okej, nu har vi slängt nästan allt radioaktivt material i alla fall som är på utsidan. Japp, okej. Så nu ska vi slänga allt som är på insidan. Det här är jättefint. Slå sönder bara allting. Slå sönder bara. Fan jävla skit. Nu fanns vi slå sönder skit alltså. Den här delen. Att slå sönder allting med den här. Grejen är fan den roligaste delen typ. Det roligaste är att vandalisera stället liksom. Eller säger jag så ska jag fixa stället. Men så ja, jag förstår. Slå sönder allting rötet i detta och bygga nytt är den roligaste delen. Okej, okay, nu är alla de klara. Så nu testar vi ta och sälja den här. Ja, så. Wow. Wow.
Wow! Fy fan! Hur kan de göra så här på mig? Klart som fan, om jag säljer en hel container så vill jag att de ska sälja det som är i också. Vad fan håller de på med? Nu får de fan ge sig. Men nej, vi vill inte ha det radioaktiva materialet. Vi lägger det på golvet och så säljer vi den andra grejen. Vad fan? Klart som fan jag vill sälja det. Varför går det att sälja på ena container men inte på andra? Vad fan? Och det går inte att lägga en container här. Det är för mycket radioaktivt material i vägen. Ja, det som ni skulle plocka upp. Fy fan. Mixed. Jävla skit. Och så går det för 1000 spänn. Alltså det här är fan. Kom igen. Okej, okay, så. Perfekt. I alla fall. Nu är allt radioaktiva borta. Släng den här jävla skiten här någonstans. Jag behöver händer tror jag. Jag behöver en sån här segregator. Så vi tar och skickar upp en segregator här. Öppna alla luckor. Öppna, öppna, öppna. Finns radioaktiv material här? Nej. Men den gröna är närmast radioaktiv. Jag har en till sån här borta. Jag tror vi måste göra en till mixt. Ja. Jag tror det. För att den här går inte tumma tydligen. Så den mixt som ligger där, den måste ligga kvar. Så vi tar allting annat sånt här. I den andra. Men först innan det här. Så ska vi plocka alla så här små skit. Bara grejer. Kan man wipe upp det här bara? Paint? Ska vi måla över detta? Ja, det fanns en brush. Okay. Ska jag måla detta? Det står faktiskt att min nästa mission är disposed toxic waste barrels. Har inte jag redan gjort det? Är det någon annanstans man ska lägga det? Det här ser ut att vara någonting nytt som jag inte sett förut. Karsen toxic waste. Där ska man lägga det. Det kunde de ju sagt innan jag la allting i jättefin container här borta. 2 gånger! Fan alltså. Och det här är kanske sista. Det där ser skitbra ut. Jag kan inte plocka upp den igen. Jag får putta den dit. Är det där allt? Borde inte jag vara klar nu ifall det var allt? Finns det fler waste barrel? Här! 2 stycken till. De gömde sig. Vilka jävlar. Sådär! Nu jävlar. Radioaktiv material borta från platsen. Clean the spots of toxic substances. Okej. Okay. Och det är det man använder den där maskinen till. Ja, den här. Jävlar. Okej, den här är fan fin. Vad fick jag den här maskinen för? För att jag betalar ingenting för den. Jag har lika mycket pengar kvar nu. Jävlar, det börjar nästan se inte toxic ut här. Förutom de här stora toxic-skyltarna som står på det där tåget. Jag hoppas vi får riva hela tåget sen. Åh, gud. Ja, var det allt? Gött, härligt. Då kan vi slippa det hela verktyget. Tasks completed. Gött, då tar vi och river mer skit då. Slå sönder allting in i huset här. Sönder skit. Även det som ser inte trasigt ut. Men nu är vi nog klara med det här stället. Jag tror vi har slått sönder allting här. Här ska vi slå sönder allting här ut också. Plank och skit här. Landar den på där så att jag inte... Oh yeah! Reward unlocked. Vad det där nu är? Jag antar att det där är en ny järnväg. Åh! Oh, jag blir helt i... så här, helt vilse i ögonen nu bara för att jag... går så här liksom. Mina ögon bara darrar när jag... Ska det tåget vara där? Det var väldigt svårt att tro att det är tåget. Ah, okej, okay, det måste vara den. Var det branches eller var det? Den här. Jävlar, till achievement $400 eller $4000. Det är gött att tjäna igen att vi sålde den där jävla grejen för $1000. Okej, okay, så den där är väldigt fin. Den där... Oh, här finns det. Oj, jag behöver sanda där. What? Nej, det hade jag varit med om innan det där. Jävlar, det tar lång tid. Måste jag ha bättre sandpapper. Jag tror vi har torkat alla spår nu. Okej, okay. Vad mer bänkar slås under. Fan. Ja. Så nu är bara skit som ligger överallt. Så nu ska vi ta en jävla speedrun och bara speeda igenom detta. Och sno allting med händer. Vänta, den här räknas som plast. Jag kan se det på den ikonen där nere nu. Men det här är det aldrig ett element räknas som plast. Eller ska du fastna här? Det är fan helt sinnessjukt.
Så, undrar om vi nu är klara med allt skit. Jag tror vi är klara med allt skit nu. Och nu ska vi ta inreda den bästa delen. Clear. Så, nu ska vi ta lägga in allt det här först. Lägga i elementet i plast. Så att det verkligen... Element ska verkligen ligga här. Så. Och vad är element i plast? Vad fan? Vad snackar de om? Nu ska vi inviga detta nya ställe till massa nya fina möbler. Och inte nog med det, förra gången så sa vi så här att ja, men jag ska försöka göra det snyggt. Och jag försökte göra det någorlunda snyggt. Och det var hur tråkigt som helst. Så att nu ska jag försöka göra det på mitt sätt. Det kan vi säga. Det ska inte vara dåligt. Det ska bara vara nytänk. På ett dåligt sätt. Och inte nog med det så ska vi ta och köpa saker som faktiskt är fina istället. För att vi har asmycket pengar. Vi har 36 000 pengar. Och det enda man använder pengar för är bokstavligen bara att köpa grejer. Så det är ingen idé att slösa pengarna. Eller det är ingen idé att inte slösa pengarna. Så bra. Då vill jag köpa såna här jävla. De här ser ju grym ut. Såna här. Vi behöver 1, 2, 3, 4, 5, 6 stycken såna. Vi behöver trash cans. Ja, det där är lugnt. 2 såna. Och sen food machines. Vi tar en sån. Men vi behöver en ticket machine. Och då tar vi ju den här som är mest modern ut. Vi ska försöka göra ett lite modernt ställe här nu. Vi behöver klockor. Oh, den fyrkantiga klockan är ju faktiskt ganska fin alltså. Den heter till och med modern clock. Vi tar 2 modern clocks. Och sen lite decoration. Så det är såna här blommor och plantor och skit. Och vi bara tar lite ram och såna här. Vi har 4 stycken så. Den är också fin. Så då. Nu har vi allting här. Först behöver våra benches. Så precis i mitten av den här. Bara rakt ner sätter den. Jättefint. Och sen har jag en på andra sidan som matchar. Sådär. Skitfint. Och sen måste vi såklart ha en för dem som vill kolla ut. Genom ett enda fönster. Väldigt nära. De har väldigt små ben, antar jag. Och sen får vi ha en åt dem som vill kolla in. De vill kolla in genom fönstret. Alltså de får inte det, de får bara sätta sig där. Sen har vi de som vill sitta i vägen för andra folk. De har vi ju sittandes här. Sen har vi de som vill sitta väldigt trångt. De har vi inne i det fina hörnet här borta. Och där har vi alla sorters personer. Vanliga personer, de som vill kolla ut, de som vill sitta i vägen folk och de som vill sitta väldigt trångt. Det rimmar nästan till och med. Och sen har vi en soptunna. Och jag tänker så här att ingen av de här personerna förutom de här kanske kommer faktiskt resa sig upp för att gå till soptunnan. Så vi borde lägga soptunnan inom kastavstånd från de här sitsarna. Så att vi lägger den liksom i mitten så här. Så att de sitter där och de sitter där kan kasta till den soptunnan istället. Och de som sitter här, de får, ja, de får kasta den, ja, kasta ut hit eller någonting. Så. Efter det så har vi trean. Det här är ju food machines. Och vi vill ju att det här ska bli en takeout. Så vi lägger den så här. Så vill man beställa någonting från den här så får man göra det från utsidan, från fönstret här. Det ser nästan bra ut ju. Ja, jag vill ha den där Pepsin då. Och sen efter det så har vi vår ticket machine. Man ska ju såklart kunna köpa tickets. Och den vill vi ha i ett awkward hörn. Så här. Faktiskt någorlunda vettigt. Men jag stör mig när sådana här ligger i hörn. Bara för att de är fyrkantiga. Och hörnet är fyrkantigt. Så det finns jättemycket utrymme där bak som slösas bort. Men i alla fall. Det är ändå helt okej. Klockor är en grej som vi måste kunna se. Åh, den satt så skojigt. Eller? Vi kan sätta klockan så. Så att de som sitter här borta kan se den klockan. De som sitter här. Du måste sitta precis i den här riktningen för att kunna se den klockan. Alltså tulls den där eller så dulls den här. Det blir skitbra. De här blommorna är faktiskt bara gjorda för som hinder för de som kastar mot toaletten. Eller kastar mot papperskorgen. Så när man sitter där och kastar så är det här lite ett till optikal liksom. Så man kan känna sig lite mer nöjd över att du lyckades träffa papperskorgen. Istället för att råka komma över den. Och på den här sidan måste vi självklart också ha en sån planta och stå i vägen för dem där. Och de här behöver inte det såklart. Men de däremot kommer få en sån här. Och den kommer vi sätta... Ja, okay. Jag kommer inte på någon bra plats för den. Så den kan väl sitta här bak så att det ser någorlunda vettigt ut med att den står rakt ut genom fönstret. Så, det var alla saker vi började i det här rummet. Skitbra, det ser nästan fint ut. Okej,
Sen går vi in i det här rummet och låser in oss. Och så tar vi och köper lite grejer här. Så jag tänkte ta och måla upp grejer här. Först har vi en sån här. Det är en näsa, by the way. Och sen har vi två ögon. Som är här uppe. Well said. Har vi det här som en mun. Och han har en väldigt liten mun. Och han är inte glad heller. Fan vad sorgsen han ser ut att vara. Och den här... Har han gått sätta ovanför dörren? Asin. Där. Åh, vi har två. Okej. Okay. Åh, det här kan vara så här upphållare av dörren. Liksom. Ser ut som skåp ovanför dörren. Så. Och så har vi en gubbe där. Så när man går in på toaletten blir man inte alls skrämd när man ser det här. Skitbra. Okej, okay, nästa rum. Jag tänker cubicle doorsen ska ligga rakt in i väggen så här. Så det ser ut som att man kan gå på toa här. Men byggnaden slutar lite för tidigt så att man inte riktigt kan komma in i toan. Och sen här. Så där. Åh, vänta, det fanns en till. Så. Så när man kommer in här så ser det verkligen ut som att alla toaletter är öppna. Men när du går in i dem så är det bara en vägg bakom. Skitbra. Okej, okay, och det behövs en trashcan också. Det märkte jag inte ens. Den kan ligga mitt i rummet. Den utstrålar. Där kan man göra sina business om man vill. Sådär, skitfint. Okej. Okay. Så vi har det här rummet. Om vi kan komma in i det. Oh, jävlar. Den här dörrkarmen här räknas inte som en dörrkarm. Tydligen. I alla fall. Vi tar och låser in oss här. Vi ska ta och köpa grejer. Oh, jävla mycket grejer som ska ligga där inne. Så, skitbra. Okej, vi börjar med bänkarna. Vi måste ju bygga så att det finns en väg in i det här rummet. Så alla förstår att det här är vägen in. Efter det så har vi en Scandinavian bookcase som är hur stor som helst. Som täpper hela väggarna. Bokstavligen täpper hela väggen. Jävla vad stor den var. Det var större än vad jag tänkt mig med. Där, jättefint så. Och vi hade tre sådana här. Jag var lite sorglig, jag är inte säker om vi får plats med någonting. Okej, den här får ligga efter den andra. Fan vad dåligt det blev. Okej, rummet är lite kortare åt det hållet för att det måste vara två stora Scandinavian bookcases precis där. Men förutom det så är det bra. Sen har vi en klocka som vi sätter här. Sen har vi en kaffekokare som vi lägger här. Och en annan kaffekokare som vi lägger här. Både åt samma håll även fast som är på olika sidor. Och sen har vi några växter som kan ligga här borta. Skitfint. Och sen en soptunna mitt här. Eller här framme. Så när man väl har kommit in i rummet tillräckligt långt. Då är det enda du kan göra här inne. Slänga dina sopor och sen gå ut. Och det är allting man kan göra. Skitbra. Okej, okay, nu är vi på 90%. Nu har vi nästan inrett allting. Vi behöver inreda det här rummet här borta. Så vi ska ta och köpa lite grejer. Här inne behöver vi mängder av furniture. Furniture är de roligaste. Bara för att det här ligger så jävla mycket random shit. Det kan ta vad som helst. Ja, det här City Light. Skitbra. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sådana här. Och sen har vi en trash can. Skitsamma vilken. Så de här lägger sig på väggar, ja, eller va? Hur lägger man ut ens? Ja, den får inte plats där inne. Köpte jag det här i onödan? Jag tror jag köpte det här i onödan. Jag kan bugga det så att det kan ligga. Den blir grön lite grann ibland. Åh, oh shit, det är så här en frame eller någonting jag måste lägga den på. Skitbra. Men jag har råkat upp den. Okej, okay. Så! Perfekt! De ska inte kunna ligga där, men nu gör de det. Och en papperskorg. Så, perfekt. Hej då! Nu stänger vi det här och lämnar det där för alltid. Och sen här borta har vi massa skit vi ska ha. Vi ska ha benches and chairs. Så. Så sitter man och väntar på bussen här ska man bara få det bästa. Och obviously går inte bussen härifrån. Men ja. Det här är väntesitsa för bussen, inte för tåget. Sitter man så här. Skitfin. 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 Jävlar du. Det ser fan gött ut. Sen en lite för awkward sån här. Okej, den får ligga här borta. Bakom dörren. Så när man sitter här och dörren öppen så kan man inte riktigt se den. Och sen en sån här som ligger på det här sättet. Precis bredvid. Så sitter du här, då kommer du inte kunna se den. Bara för att den är precis på kanten.
Plus att det står ingenting på den heller. Så det är bara för att håna lite extra. Så här. Vi har inte skrivit någonting på den. Den bara är där. Och sen har vi en plats här. Och här ska man se, jävlar. Så jag har en idé för detta. Och om man sitter och väntar på tåget, då måste man måste ha någonting kul att göra. Liksom. Så helt enkelt, det man kommer kunna göra är att leka en mask. Så jag tänkte att jag tar och bygger liksom en mask av så här bänkar runt hela stationen. Alla sitter åt samma håll också, by the way. Det är viktigt. Så här. Sen går det ner hit igen. Och så rakt igen. Och där är själva masken, så den går runt så där. Det såg faktiskt ganska bra ut. Ja. En papperskorg också. Den ligger precis bakom. Skitfint. Absolut. Och här borta för de som inte orkar gå långt. Så. Och sen har vi en sån här som hänger i taket någonstans. Det verkar inte ens gå och hänga den i taket. Hur placerar jag den här? Känns som den här inte riktigt vet vad den vill. Jag tror inte den här. Ah! Fan vad bra. Där har vi departure boards. Alltså alla sitter och kollar åt det här hållet. Och de där ligger åt det hållet på kanten på undersidan av skylten. Där kan du kolla när ditt tåg går. Fan vad bra. Och det är också här klockan är. Eller så är... Man kan inte sätta klockan här. Där. Skitfint. Ja, vi borde sätta klockan på helt andra sidan här borta. Bara så att... Så när du väl kollar vart du ska någonstans, så kan du inte se hur lång tid det är kvar förrän du går till hela andra sidan stationen. Nu är vi 99% klara. Men vad är det som är kvar? Undrar jag. Någonting kvar som vi missat. Vänta, items to pick. Det står ju där uppe. Där. Items for replacement står det här någonstans också. Där. Åh, oh, fixar jag den där? Okej. Okay. Så. Åh, oh, va? Jag har så då. Det är fortfarande inte klart, va? Då måste det vara någonting så här på ett awkward ställe typ här ute någonstans. Är den fel eller? Jag har ju väl varit överallt nu, eller? Jag har bokstavligen gått runt hela skiten och skannat allt. Du dubbla ånger snart. Jag kunde ge mig på 99%. Oh wait, jag har faktiskt fått alla stjärnor. Men vadå, hur kan jag fått alla... För alla stjärnor är på 99%, man behöver inte ha 100. Så jag kan ge mig på 99% för att det gör ingenting. Men fan vad jobbigt det känns. Jag vill ha 100%. Nej, okej, jag får nöja mig med 99% då. Finish level. Yes. Ska vi få se hur fint det ser ut nu. Det ser faktiskt inte lika radioaktivt ut längre. Och inte nog med det så filmar de ju faktiskt detta när det är lite bättre väder än vad det var på förra bilden. Och det ser faktiskt ganska fint ut. Förutom det att de där tunnorna med radioaktivt innehåll fortfarande ligger där ute. Kanske borde ta bort det innan de filmar. Och nu kommer vi in här. Vi får se alla konstiga personer som sitter åt alla olika håll och kanter på olika sätt. Och vi åkte in till andra sidan där man kan köpa en cola ut genom fönstret. Och så får vi se allt skrot ligga precis framför. Och sen får vi se längre ifrån där det ser väldigt fint ut. Men jag tror inte någon kommer åka hit ändå, för det är säkert asmycket radioaktivt material ändå här. Så, lite sorgligt, men ja, så är det. Finish! Och vi är hemma igen. Jag ska ta och uppgradera lite grejer, för nu har vi 10 stjärnor. Så sist så snackade vi om att vi ska uppgradera radiusen på den här. Och det vill jag verkligen göra. Det hade varit ännu godare att faktiskt veta vad som faktiskt skedde med andra. Åh, vi kan ta en loading eller den där. Den där, att de håller länge, det är skitsamma. Att den laddar snabbare är bättre. Vi tar ladda snabbare. Så nu borde ladda den snabbare och... Jag vill se om... Kan vi åka tillbaka till den platsen? Kan vi åka dit igen? Nej. Vi kan inte åka dit alls! Vi kan inte komma tillbaka till det stället. What? Vad fan, jag borde kunna hälsa på. Vad fan, det är bara att använda Google Maps som GPS. Så hade vi kunnat komma dit. Okej, nu verkar det som att vi inte kan hälsa på det stället igen. Men i alla fall, tack så mycket för att ni kollade. Glöm inte tumme upp och prenumerera om ni vill se mer Train Station Renovation. Ja, är det så det heter ens? Train Station Renovation. Ja, det faktiskt heter Train Station Renovation. Vad udda namn. Men i alla fall, tack så mycket för att ni kollade. Ha det så bra och hej då.